それそう忘れてんやろ。Vad tog han vägen då? Han går där bakom och beklagar sig över att det var så kast. Nu var första gången jag hörde när han skrek bara. Men det är så fult att det är folk som går förbi hela tiden. Han har inga hämningar och så gör han samma sak hela tiden, så det värmer upp och kastar. Men han är ju hur kass som helst, det är ju det som är. Ja, du är dödad för att bo i den lägenheten. Ja, herregud. Sitta och götta dig. Oj, nu kommer han. Vad fan händer? Nu. Kom igen nu. Han tummar inte på marginalerna heller, utan han... Samma procedur. Ja, just. Det är alltså gött det rycket han gör nu. Kolla, han lägger den till rätta, så den höger armen. Nej, nej. Han vill ha lite... Jag har med ett ansiktsuttryck. Ja, han ville ha den än alltså. Ja, men vad jag menar, ja, jag ska, men alltså du, ja.